Så är jag, Jakob Bergman. Ja. Först och främst, vi vill ju snacka med dig efter Bayern-matchen. Din debut där för Sirius. Berätta om den, även om det var ett tag sedan. Ja, det var ett tag sedan, men den sitter fortfarande kvar. Det var mäktigt. Man gick in där och såg både Bayern och våra fans. Det var stort. Ja. Bland det bästa man kan uppleva. Hur var det att spela sen då? För du såg inte speciellt nervös ut. Ja, de första 10 minuterna tror jag, då var det ganska nervöst. Men sen så släppte det lite. Man fick hjälp av Carl och alla spelare och sådär. Så det känns bra. Hur skönt var det efter matchen då? Oj, det var riktigt, riktigt, riktigt skönt. Jag har kompisar som är Bayern-fans, och då kunde man liksom sluta lite. För det var kul. Du skulle ju startat här förra veckan egentligen, men då blev du sjuk. Ja, hur ser du på det? Det var riktigt surt. Jag var på landslagsläger och så blev jag sjuk under landslagsläget. Och så blev det lite värre på fredagen där. Och då kunde jag så här. Så det var riktigt surt. Men känns det ändå skönt på något sätt att veta att du är liksom backup för Linus nu, första alternativet på högerbacken? Ja, det är väl positivt, men jag tänker inte så, utan jag tänker bara att jag gör det bra, så ja, jag konkurrerar som alla andra, så det, jag kör mitt. Ja, du har ju varit med ganska mycket i Pojklands lag, så hur är det? Jo, nej, det är alltid kul att dra på sig den blågula tröjan. Det är någonting alla drömmer om att få göra, och det är riktigt stort. Du har ju kört med Sirius nu, B-A-laget ganska mycket. Hur funkar det med skolan? Kim Bergström var ju lite inne på att du inte kunde vara med kanske så mycket som de hade velat under våren. Nej, men det var tufft då. Då jag gick skolan i Knivsta och så var jag med att åka tåg och kom lite för sent och sånt där. Så då, men det gick väl hyfsat bra. Funkar det bättre nu då? Ja, lite bättre, inte så mycket. Men hur hinner du med allting då? Jag vet inte. Det går. Det går. På ett sätt går det. Hur tycker du har utvecklats här i Sirius under året? Jag tycker jag har blivit mognare. Jag har liksom tuffat på mig lite och tagit fram mig lite mer. Så det känns bara positivt. Vad tycker du om Sirius? Liksom, hur är det som ung spelare att vara i Sirius? Det är bra. De första månaderna är lite så här svårt. Så på 2 första månader, då är man är inte van vid det här tempot, man är inte van vid spelarna, man är inte van vid själva miljön. Men sen så efter ett tag så går man in i det och man börjar snacka mer och mer och mer, och det blir mycket, mycket roligare. Vad har du för målsättning då som fotbollsspelare? Ja, det är att kunna leva på min fotboll och spela för Liverpool, det var en dröm. Jag måste inte gå så bra nu. Nej, men då får man väl styra upp den. Ja, du, slutligen matchen imorgon, vad tror du om den? Vi vinner, tror jag. Men det kommer bli tufft. Jag menar, alla, vi måste prestera som vi alltid har gjort, och serien är inte slut än. Liksom, vi ska upp. Bra.